Nej, men vi kan börja då med PSG Barcelona. Ska vi se om ni simultan förmåga här då, Emily. Säger så att tjejer är bra på sånt och gör två saker samtidigt. PSG Barcelona. Ja, nej, men jag tror att Barcelona är stora favoriter. Därför att jag tror inte att PSG är rustade nog för att kunna hålla i bollen. Alltså det de såg Chelsea lite på var att centralt mittfältet kunde de hålla i bollen. Antingen så måste de byta och spela Luis, Motta och Matuidi på mitten. Nästan. Och ta bort Verratti. För annars tror jag att... Ta bort Verratti? Jag tycker Verratti är grym. Men vad jag är ute efter är att om PSG ska försöka spela ballinnehavsfotboll mot Barcelona. Ett Barcelona som spelar lite rakare än vår tidigare år. De har lite bättre spelare som är lite bättre form än vad de mötte höstas. Så ser jag bara hur Barcelona kommer att klä av de bollen några gånger. Ge ytor till Messi, till en Luis som stormar fram och han kommer bryta tre gånger fantastiskt. Men fjärde gången går han bort sig, som han gör. Och då är det en gata framåt, så är Barcelona 1-0 eller 2-0. Och så kommer det, jag ser liksom, det är så, av alla de här sannolikhetsutfallen så ska PSG ha max för att kunna slå Barcelona. Därför att de har inte ett grundspel som bygger på att försvara. De försvarar mycket mer individuellt sett än kollektivt. Mot Barcelona måste man vara kollektivt bra i regel. Måste man vara det. De vill dessutom naivt sett föra matcher. Vill de göra det? Barcelona kommer bjuda på ännu större ytor. Är du säker på att de kommer vilja göra det mot Barcelona? Nej, det är inte alls. Men se om de gör det, vilket jag tror att de ändå... Då ska de spela Luis, Matuidi och Motta på mittfältet istället för Ratti. Och spela en mycket rakare fotboll och ställa om. Men då förändras saken. Men jag tror inte att de gör det. Så du, vilka skulle du vilja se? Inte Verratti, men... Nej, men jag sa just de tre. Ja, precis. Matuidi, Motta och Luis på mittfältet. Och så skulle de spela lite rakare. Kanske med att spela en diamant. Men Pastore bakom Cavani Lavezzi. Som man har, eller förlåt, Cavani Ibra. Ibra är avstängd i första. Så Marquinhos och... Marquinhos, absolut. Marquinhos tycker jag är bättre. Och mittback. Ja, det tycker jag. Än Luis. Ja, inte... alltså, Luis... Nej, jag skrev inför den här Chelsea-matchen att... När han spelar mittback så är det antingen succé eller katastrof för de stora matcher. Ja, för det finns inget utfall för han det spelar... Det är som man är i VM där han bjöd på båda, kan man säga. Exakt. Ja. Och det är inte, alltså, du har inte, den risknivån spelar man inte på med backlinjen. Det är klart att han är individuellt sett bättre än Marquinhos. Men Marquinhos spelar ett lagspel. Marquinhos och Silva ihop tycker jag är mycket stabilare. Jag har för dem alla gånger i veckan för Luis med backlinjen. Så de två absolut. Och så skulle man spela med en diamant. Pastore bakom. Spela lite rakare, använda Zlatans targetspel. Och Cavani's där han får springa där han vill, för det gör han ju då. Då tror jag att man kan slå Barcelona eller störa dem bättre. Men kommer man dit och spelar som man har gjort och försöker spela den här fotbollen, då tror jag att Barcelona är för bra. För Barcelona är ett steg bättre än vad de var höstas. De har individuella spelare som är två steg bättre i vissa fall. Och dessutom så är det enda svagheten Barcelona har just nu, det är att jag tycker att båda de här två mittbackarna är okej. Eller de är bra defensivt, men ingen är världsklass. Och de ytor Barcelona bjuder på när de går fram i sitt lag gör att Piqué och Mathieu, för de kommer spela förmodligen eftersom Busquets är skadad, kommer att känna att spela på mittfältet. Där har de en svaghet. Men annars tycker jag att det är världens bästa lag just nu.